Mikael? Mikael? Ja? Varför hör jag dig två gånger? Har du ljudet ute i högtalarna? Nej. Ah fuck, Smoker! Jag hörde han, Jag är på dig, Kom igen, träffa dem för helvete någonting! Testa ut sånt. Han är där! Nej, det var han. Jag är en lika... Åh, crap. Kom in hit! Kom in hit, fly! Vänta, stäng inte. Vadå, ska du vänta på det absolut kritiska tillfället, eller? Ja. Åh, låsa nu! Det där var stört. Okej, nu kör vi. Mikael, nykter, jag... champagne, Henrik. Ska jag köra som jag brukar full. Eller ska jag ta det lugnt lite mer eller så här real? Jag vet inte, jag tror det funkar. Ja, men så kan jag märka vissa fel ändå. Typ till exempel om du skjuter en zombie med magnum i benet, dör den. Vad är han? Oh shit, Charlie. Hey, I'm gonna heal you! Heal you! Och så här dog han. Smoker! En pipa här. Pipebomb. Kasta den dit bort. Kasta den. Go for it! Va? Mikael trollade. Nej, men det står protected. Jag protectade Erik. Fuck you! Alltså, kolla på ert liv, och så kollar ni på mitt liv. Fuck you, Mikael! Fuck you! Stinks like shit in here. Dubbel. Smoker! God damn it! Snabbt! Kör! Yeah! I'm reloading! Pipebomb, kasta! Dit! Jag har träffat varenda skott jag har skjutit. Stå still! Ready! Alla Henrik är redo! Yeah, Peppra inte för mycket med explosiv bara för då har ni ingen kvar. Jag tycker om att man kan slå med knytnäve såhär varje gång. Jag behöver nytt vapen, nu är det någon som har sett det. Ja, det var ett där bakom, det var en sån här... Var det ingen som tog det? Nej, jag... Åh, åh, åh...
Axel har träffat. Oh, jag tog han med nävarna. Ah, nu tar det lång tid. Fucking nya idéer. Fucking jävla jockey, ta han Patrik. Jag slår igen. Woo! Tycker du om det? Jag tar en till. Reloading. Francis får ingen. Kom igen, Francis. Vi ska fan testa Uzi eller någonting. Woo! Yeah! Ja, Mike längst upp. Med en mer. Ja, ja, ja. Yes! Yeah! Ja, ja. Okay. Jag håller med tre i alla fall. Francis är sämst. Vänta. Märkligt med tanke på det här. Patrik brukar vara sist. Ja. Ah, oh! Oh, fuck! Två till shotgun, Mikael. Den här. Vi se. Och den här. Åh, oh, det är den nya. Åh, jävla vad stor den var. Coolt att den snurrar så här. Jag ser det, var det där Amphis, den nya? Checka mig igen. Min Placids. Och jag hoppar över Placids, det var inte bra. Mikael, gå inte solo raid där borta. Mikael, för helvete. Du är äventyrer för oss andra. Fan, jag får väl bara support här nere då. Mikael, jag har inte min mag med mig, jag kan inte öga din sköld. Ja, ah, det ser du nu. Vad är det då? Som var i andra rummet. Ja, ah, det är Patrik som är sena på ketchupfärgen. Mickey bara skrattar åt sig själv bara. Ja, ah, vad rolig jag är. Klart de kommer med jävla fucking överraskning. Jävlar vad flyr iväg alltså. Grattis. Jag vet inte vad med det. Väldigt bra. Det var ju så att vi slängde grejer på... eller inte slängde grejer utan... Ah, fan! Nej, stick inte ut! Jävla as! Jag vet att du har små öron, Patrik, men Henrik, du har ingen ursäkt. Mikael? Har du... Jävla, duggar han inte? Åh, jävla... Åh, oh, jag fick det på inspelningen också, det var kul. Du och Soren, du vet. De flyger rakt upp. Jag måste starta om min dator. Inte nu, jag skiter i detta, jag startar om min dator nu. Det är två i spel igår! Wow! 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 Var det någon som såg? Nej, det är ingen som såg det. Jag skulle egentligen behöva hämta kaffe just nu. Det skulle ha tänkt på förut. Jävlar man för dig. God mode! Yeah! Så la jag på typ 200% armor. Så gick jag och rapade människor genom att bli eld så här. Och så bara tog med mig och en ring, du vet. Är det något som hackar? Nej, det är inte svart. Jag, ja, men jag gick och tog min dator. Det var lite... Det var... Det var rymden. Det var rymden! Det var rymden. Är det ingen kvar här? Vad fan? Det var något konstigt. Sen kom jag på det. Det var rymden. Kan du förklara för mig varför det går mer flytande när jag höjer grafiken på det här spelet? Balansen och det. Ja, det kan det ju vara egentligen, jag menar, om du sänker grafiken. Datorn gillar det helt enkelt bättre. Ja, precis. Wow, vad fan gjorde jag där? Det är död. Ja, jag ser det. Ser du någonting nu? Holy shit, Micke, sluta med de där sakerna. Skit. Nu säger du så jävla casual. Survival. Oh my god. Totalt förstörde honom. Damn it. Ni glömmer en sak. De är lite för högt lämna för mig. Det är inte så säkert för detta. What the hell? Det sprack på det. Jag blir självmord. What the hell? Spräng en source med en asnapp till dig. Det är det, du fick just health. Det såg roligt ut att kolla på när det hände. Mer ammo, här är ammo. Här är ammo. OCD, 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 ODC. Och
precis. Jag gör mest damage i det här partiet, okej? Okay? Först på världens bästa taktik. Om jag blir aggrad, så ska jag springa mot Henrik. Du skjuter one shot 40 000. Du kan döda en fiende. Du ser en fiende. Pang! Door open. How is a friend in Norway? Well, Lord. Jag ska vara dum i huvudet, du bara... Oh, fuck! Där. Du, vad dog jag? Oops! Det är så typiskt. Jag räddar någon, och så dör jag själv. Ja, eller hur? Welcome to my world. Fan, jag börjar få ont i halsen och pratande. Jag bara ont i röven och den där fucking jävla stolen. Av allt pratande. Du sätter en kudde på den, antar du? Ja, det också. Patrik, vart har du ont? Hjärnan, what? Jag har ont i hjärnan. Järnverk. Patrik? Ja? Kan du ta din ward som du har? Ja. Trycker på 4. Liksom, och så placerar du den här i det gräset. Ja, jag kan, men jag är joggad också. Då går du tillbaks. Jag sa faktiskt där. Ser du? Nu ser du Lucian när han kommer. Då kan du akta dig. Så gör man. Kolla här. Vet du hur mycket kills Vegard har? Vegard har 29 kills på 3DS. Vi dödade han på en sekund. Nej, det var. Woo! Ja, vi kunde inte... Relax, det händer det. Ja, det händer. Play! Där. Nu är det Mauka igång här, Jag måste stänga ner det jävla programmet nu. Har du laggat det? Jag drar upp 4 gig RAM och jag har bara 4 gig RAM. Du är ju bara kör LOL med Pixels filmmaker. Du är på slag? Ja, skjuter mig Patrik. Alright. Oh, du är ju Patrik. Jag har också 3 då. Skjuter mig Patrik. Alright. Det kan ju inte bli bättre än så. Alltså. Nice. Jag har högtalarna på samtidigt. Ja, men det är det enda sättet för att få med er samtidigt som jag snackar. Liksom. Det är det enda sättet. Ja, men vad fan. Håll käften. Håll käften, okej? Okay? Ja, så är det. Jag hade både Last Whisper och Phantom Dancer i slutet där. Vi ser Henke, Another Berserker Greaves, Storm's Blade, Phantom Dancer. Va? Vadå? Det lät väldigt skumt, Henrik. Vad? Jag hade både ett Attack Speed item och ett Armor Penetration item. Vad pratar du? Det är faktiskt rätt smart om man tänker Aram. Vadå Armor Penetration? Han hade Lifesteal också. Vadå Armor Penetration? Armor Penetration. Last Whisper ökade attack. Och armor penetration, det är det den är till för. What? Fan det. All right, gubbar, våran grej är att spöfina huvudet! F. Åh nej, du var inte tillräckligt nära här. Vi körde på hard, det var över på 3 sekunder. Jag övde inte. Jag har nog inte förlorat en enda fucking HP hittills. Åh nej, det tog typ 3 sekunder extra och döda. Jag tror att vi får höja svårighetsgraden här talat. Vi tar ju det högsta som går, eller? Jag hoppas typ 100 miljarder grejer. Alla pressar F. Detta känns seriöst som typ vad jag har sett av Dynasty Warriors. Så nu öppnas en dörr på andra sidan. Dad, shut up! Jag tycker det är roligt att bli jagad av ett stort jävla monster i 40 minuter och sakta chippa ner damagen på han tills han till slut faktiskt som kan vara. Det är Shadow roligt. Shadow of Colossus. Nej, monster hunter. Jag är cleaner. There we go. Hey, what? The hell? What? Varför är det Classic? Vi kör Classic. Ja, men du vet att Classic är en helt annan... Det är andra regler det. Andra regler? Ja. Ska vi inte köra Classic då? Ja, nej, kör Classic då. Jag bara blev förvånad. Jag trodde det var typ fel. Skicka en till invite. Little trip in the Mediterranean. Beirut is good. Booby trap jakt. Okej. Okay. Jakt. Kan gå till helvete. Det är en hund där ute. Är det därför jag har armborst? Jag skjuter den. Vad ska jag använda för? Kom igen, hundjävla. Okej, nu har jag lite illat ut det här. Fuck! Det dags! Toppen! Men vart där inne? Är det någon som är cleaner?
Jag är cleaner. Nej, vad fan? Ah. Okej, okay, jag kanske dör nu. Ah, wow. Bara gör det erat, okej? Okay? Jag bara distraherar dem eller något. Jag är död. Jag sover för att någon sköp mig. Så, det är du rent. Okej. Okay. Jag vet inte ens vad som händer längre. Kom igen, gå nu. Gå bara. Gå. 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 Han vill ha loot. Kom hit. Din fucking creep. Går du inte det? My god, varför kom du inte hit? Jag är där. Gå in där fort som fan. Du är där uppe. Nej, men systemet har varit med om. Kom igen, måste dra nu. Nej, jag går åt andra. Jag måste ha alla mynt. Alla mynt är mina. Vi kör enhanced version istället. God damn. Nej, vi kör zombie. Varför? Ja, nu var skillnad. Det brinner överallt. Oh shit, det kommer något. Vad är det där? Det är typ en helikopter. No. Shit. Damn it. What is justice served from zombies? Bonjour. Perhaps there's a way we can settle this some later. I'm sorry, but I feel there's a bit of money. Beep. Jag lät. Beep. Boom. Vad fan kom boomen? Egentligen är det typ locksmith som ska öppna den, men vi har ingen locksmith. Var är du? Jo, jag är en locksmith. Var är du? Gött, Patrik. Öppna safe nästa gång. Vänta. Har vi en cleaner? Du behöver inte... Vad skulle ta oss att trigger här för morgon? Där nere. Aj. Vem är det som har lagat till typ hela världen? Jag. Vad fan, Patrik? Gå in. Så... Jag kan ta hundar. Så även om du tror är att de... Är det du kan göra? Han är cleaner. Han kan ta dem bakifrån. Ja, men skit i den. Pengar. Bara undvik dess spotlight bara. Där är spotlighten, ja. Japp, du är inne i spotlighten nu, ja. Sluta baita helikoptern! Jag trodde Patrik var the bad guy. Gör det då? Nej, jag följde efter honom och tänkte, kom nu Patrik! Kom inte. Jo. Okej. Fuck. Jag har ingen helikopter. Dags att hämta doktorn. The Doctor från Jonsson-ligan. Precis. Doktorn. Ja. Har du fattat att vi ska restarta? Kolla, vakten går tillbaks och fortsätter skriva. Jag hittar toaletten, gubbar. Grats. Nej, Henrik. Du kan smyga där. Det är lugnt, Henrik. Där kan du smyga. Gå in till back office. Tryck på datorn där, ja. Och så går du ner. Ja, nu är du Mikael en blackout istället. Gå, och så går du vänster. Vad ser du där? Vad gör du, Henrik? Så vänster. Ja, vänster, ja. Vänster. Infirmer där. Mikael, ska du komma nu? Jag ser pengar. Jag vill verkligen ta dem. Vänta så han inte är... Ja, det är öppet, Henrik. Godnatt. Alla verkar sunniga. Jag var trött där och med. Det. Nej, det är en pengagrej kvar här längst ner. Ja, men vad fan. Så ja. Är det något sånt där? Så nej. Går vi tillbaks. Nej. Akta dig. Oh, för... Okej, vi springer tillbaks med det. In här. Nej, inte in nej. Där. In här, ingenting där! Du är med Mikael, upp där för trappan. Så hamnar du vid... Ja, okej. Det är rummet. Men gå förbi sån... dem. Ja, det är bra. Nu kan vi gå. Nu kan vi gå till bara jag trodde den sa istället. Men det var inte det var Mikael. Smyg! Så är man. Det ska vara bra att veta. Vem? Du får inte ta några samtal. Vi går la hit då. Nej, det är ingen som ringer. Vi
gå den här vägen? Ska vi skapa lite kaos? Ah, for fuck's sake. Nej, jag har ju... Vänta. Jag tar den här. Okej, du tar den. Så. Så går du dit med grönt. Jo. Vänta. Fuck! Så, go. Ooh, du var där ändå. Okej, jag kan inte göra något, jag är död. Försöker! Jag är död igen. Det är det att... Nej, gå inte in Patrik. Kan jag hacka? Sorry. Vänta, så kan jag. Gå in, nu! Ingen sån. All right, så jag ska lugnt och stilla gå förbi så länge jag har en sån här. Hacka först! Du skulle hacka först. Vänta. Finns det en ranch här? Ja, men detta är mitt område. Kolla här. Nej, finns det en ranch här? Jag ska döda han. Kolla nu. Klicka då. Klicka med musar. Det funkar inte. Kan du gå framåt och bara puncha den här? Rätt typ som man gör. Gå mot den bara. Gå rakt mot den. Nej, det gör jag. Va? Nej, det var inget bra. Vad är det med ljuset här då? Han har en shotgun! Kommer dö! Kan du högerklicka på han då, Henrik? Nej, den... Jag säger... What the fuck? Nej, Henrik, vi har inte förlorat än. Det har vi visst, vi har ju fan ingenting. Jag tror den sa att man kunde använda en wrench can also be used as a weapon. Ja, så varför gick inte det? Så, nu tar vi fucking helikoptern och drar härifrån. Ah, je peux! Je crois que c'est bon. God damn it. Patrik! Du hörde vad du var. Och så går jag hit och så... Perfekt! Precis perfekt! Underbart! Dö jävla fuckers! Dö! RAGE! Det kommer en fucking mage från ingenstans! Som ett event! De har förstört den ena dörren. Mikael är nog furious just nu. Just satt i dit den. Aldrig funnits någon där. Ska du hjälpa eller? Det hade ju haft hela tiden. Frågat vad det här kommer. Har vi bakifrån? Han går in i ditt hus och... Jävlar vad många med nu! Ge mig en båge era fuckers! Men Henke, gå hit. Ja, ta det där. Man kommer spjut istället. Har du kommit där nu precis? Jag var inte beredd på det. Hej, snygg. Har du attacken fortfarande på? Ja. Det är långt. Det är way för långt. Hugg! Sluta hugga! Jag sätter ner obelisker här som minne för den här fighten. Oh my god. Ja, vi har fått en merchant! Yeah! Men jag har inga pengar på mig just nu. Gör det inte. Du uteliggade ju. Kom och bo hos oss! Once upon a time, there were three valiant heroes. Jag ska inte. Skip. Skip. A wizard. Gick du vidare, Vigge? Ja. Kunde du det? Nice. Okej. Vad fan? Varför ligger den till låda där? Here we go. Yes. Wow, vänta det. Jag tar första tag. Det första var? Jag kan. Ja. Det är så bra. Jag kommer. Det enda jag kan det här. Jag kan bara göra så här. Kom nu. Vad sysslar du med? Du ska ha majorn då alltså. Är du den bästa majorn? Ja, jag tror det.
Fast nej, jag... Du får mig. Du får mig. Du ser det här funkar. Alltså. Jag är banan. Du är ingen banan, kom igen nu. Ser du inte mig? You can do it. Tro mer på dig själv. Jag har en box. Inte på mig. All right, vi går utan Henrik. Ja, jag kommer. Jag skjuter den, Henrik. Jag kan också. Det finns en låda i vägen här. Det går du överallt. Jag försvann. Just det. 10 sekunders standstill. Stealth är det, va? Det är så praktiskt att move in the shadows. Ah, fuck, den har fastnat. Bara det, jag vill bara flytta den till höger. Jag bara, nej, kan jag en låda? Kan jag en till låda? Ni vill ha mig som mig. All right. Det vill vi fan inte. jag vet inte, vad fan gör du? Jag hade tänkt att köra in en sten där inne, men det går. Varför då? Jag vet inte. Du är ingen bra mage, va? Är det någon som har gått tillbaka hit bort? Vad är det du sysslar med nu? Nah! Dö, snygga jävel! Jag kan kasta upp min yxa, så som händer. Mikael, kom hit och skjut på honom! Hammare. What the hell? Jag kan inte kasta min hammare. Var är min hammare någonstans? Nej, jag hade inte fått tillbaka den. Oh man! Jag fick den igenom sig. Ha! Fuck your box! Bra! Ja, det är du, Henrik. Det är ditt fel att du får det här. Säg till dig! Jag är inte bra på det här. Prioritering. Ta dig Patrik att döda tidigare. Fuck. Ja, fuck. Här kan det bli sån kalabalik. Jag vet inte. Ja, du... I'm okay! Gör du det? I'm okay! Ta din planka och stick! Lösa pusslet. Det är lite att ta i, eller? Det är en jävla slowfält överallt. Vilket slow! Där, det blir bra! Nej! Goddammit! Nej. Ja, jag fixar det, Henrik. Det är lugnt, Henrik. Jag flyttar bort den. Nej, jag flyttar bort den! Nej, du flyttar bort den uppe! Du stängde in oss i en dum jävla idiot! Kan du flytta på den här jävla kulen? Jag vet inte, jag har en stånd. Jag blir nöjd, kan du? Tar dem en och en! Kolla dem! Sådana kolljävlar i havet. Det är något som är fel med den här lösningen. Det är någonting som är fel. Vi kommer inte ens hela vägen upp. What the hell, det är ett hus över där. Jag såg också det. Vad gör du? Au. Du är en spet också. Åh nej. Gör du det? Okej. Yo! Tja! Var det en fest där? Jag har inga chips. Hang on to your butts! Woohoo! Tog du upp sängen just? Vart tror du vägen? Alltså den här biten är awesome. Just det, kan du gå därifrån, vet du va? Jag skulle gå därifrån när du är på Bali. Du är på E-Bali. Den här biten är fucking awesome, när man åker mellan planeter och dessutom åker till andra ställen och sånt. Det funkar hyperspace. Jo, definiera hur. Alltså grejen är att jag kom på det förut. Jag tänkte efter lite grann och jag kom på att det är ingen science fiction. Det är någonsin som har förklarat hur hyperspace funkar. De bara... Det är två portar, tänker jag, att man åker in i ett wormhole. Så vet du, det är inte så. Det är inte så. I Farscape är det. När de är i hyperspace. Så åker de väldigt snabbt genom rymden, men de åker genom materia, eftersom... Du är snabbare än ljuset. Kolla den desertplaneten här, ser ni den? Nu kör vi. Oh my lord, vad är det här?
i grus. Var kommer de därifrån? Hej, ser du där uppe? Han bara, boo! Kom igen. Ah, monster! Blev partner uppe. Det är partiet upplåst, eller? Nej. Du får se sen, Henrik. Det är med videon, ärligt talat. Fajta mig då. Hej, de hade en pineapple upside down crown cake blueprint. Upside down crown cake blueprint, yeah. Ja, skynda dig, Mikael. Skynda dig. Nej, Mikael är där. Skynda dig, Henrik. Skynda dig. Det har man med alla vapen med. Veteran hjälp. Nej! Dark. Han var bra med på att slåss. Och fan vad många... Mikael! Du stod och bara swingade, var det swing hela tiden. Jag var ju tvungen att stäba dig i bakhuvudet. Jag är för fan Vanguard! Jag borde kunna döda folk. Han pallade in mot era armar. Han har redan faktiskt där också. Så kan ingen... Kolla där, en ljudtomte! Ja, det är du som är ljudtomten, Henrik! Stod det Henrik där? Jag trodde med dig. Det var ju... Var tomten? Jacka! Höger! Det där borde klutan i mitten! Det här ser ju seriöst ut. Henrik har sin svampgrej och så. Och sen så sitter jag där med min manga-grej. Heter Manga Chaos. Och så kommer Carl där med typ snyk! Cosmonaut Comrad! Jag får så damm! Big Boss! Ja, yeah, nice! Cosmonaut Comrad! Orkar inte! Go! Så de olika items då, nej, hooken här, den hookar med någon och byter plats med han, så här. Fuck yeah! Vilket är så douchigt. Jag tänker göra det här på rätt sätt. Oh, not the greats! Börjar hon bli död? Jävla kant. Nej! Är det med replay eller? Jag tänkte att det är replay. Nej. Gör inte. Det heter Rayplay. Rayplay. Hey man, you wanna do some Rayplay? Oh, nej, vad händer? Vad fan? Åh, det här måste jag bara titta på. Fan också. Det är så bra att bygga bättre än det där. Granna här, vad i helvete? Nej, vad i helvete? What? Move. What the f- What? Nej! Vad har du gjort? Speedrunners! Oh my god! Sen väljer du karaktär, om du vill välja en karaktär. Jag är Zoe. The Zoe best. Jag är Bill. Jag är inte Zoe. För jag har alltid Bill. Nej, du är Pills here. Pills here! Vad är det där för jävla skit, Andy? Jag vet inte. Fast vi använder ju dedicated servers. Jag har märkt att det är Left 4 Dead 2 bättre regler. Vadå Left 4 Dead 2 regler? Vad jag menar på är att den här indikationen att de finns där är inte med i ettan. Där är han. Fuck, vad boomer. Är detta typ du är dum i huvudet servern då eller? Jag har en så jävla skön känsla när jag spelar. Henrik, jag tror du får hitta en annan server eller att jag vill inte ha den här tyska servern. Ja, men nu pratar alltid om annat, alltid annat än spelet. Nej, ja. Jag dödar den. Hur fan kunde du döda den? Jag sköt åtminstone... Det här är nytt! Jag känner inte igen det här. Det här är inte med i originalet. Nej, visst med! Sluta! Känner inte igen det här, man ska ju ner den här trappan. Jo, men man ska inte kunna gå hit ut, man ska inte kunna gå bakom där. Det är warrat. Jo, det är ett alternativ. Det är inte så här. Det är en alternativ väg. Ja, oh, jag minns inte. Och vi måste tillbaka och rädda Henrik. Ja, men... Let me out of my... Hej! Jag kommer inte ihåg att det var så stort.
Nej, men du kommer ihåg fel. Alla redo? 1, 2, 3. Ja, det var väldigt lustigt, måste jag säga. Hade inte jag min HP? Åh, shit, du klättrar upp. Det var läskigt. Ta den. Ja, tog jag den. Mikael överlevde. Winning strategy. De kommer där uppe också, så vi får hoppa av fort som fan, alltså. Ta den på långt håll där borta. Ja, oh, nice. Jättemånga. Det är verkligen inte som Walking Dead, alltså. Tank. Oh. Tank. Tank. Här inne. Tank. Jävlar, han kommer gå nu. Tank. Också här. Ja, en boomer här. Vad fan är han? Fick du han? Nej. Hur? God. Jag går före, jag är nästan död ändå, så. Alla är nästan död. Utan Francis. Infär, det är ganska tomt här på nu. Utan Francis, jag har ju typ 2000 på en jävla fucking tank. Jag vet inte fan, han lyckas med det. Stensax på sig, Alex the Kid style. Och så typ, sätter du typ sax och så bara puff, så dör de. Gå omkring och puncha folk och så bara. Alltså det värsta är att typ, jag var dum i huvudet av lite eller någonting. För att, var fan är häxan någonstans? Jag har känt. Det låter som hon är där inne. Jag känner inte henne här. Där är hon! Akta, akta! All right, det där var läskigt. Hon bara stå och blickstilla så här. Så bara kolla på mig och bara gå upp, du vet, och röra sig. Ja, jag tycker om att göra det här. Slå ner, vet du, hantun genom att slå med knytnävslag. Trycker in mot väggen och bara pow! In mot väggen, va? Det där är helt lugnt bort. Oh shit! Åh, nej. Jag slänger en pipe bomb. Nej, åh, nej, du kan inte göra det. Åh, nej. Åh, jag är så död.